Han blev totalt förvandlad. Hans fru blev förvandlad. Människor omkring dem har blivit förvandlade. Du som ser det här programmet. Och varmt välkommen till en stund där vi ska tala lite grann om hur den andliga människan upplever Gud i livsprocessen. Hur det övernaturliga kommer in och påverkar, liksom flyter fram i vår erfarenhet. Det här är ju väldigt fascinerande och stort. Det kan egentligen bara förklaras genom att man erfar det, upplever det själv. I det här programmet kommer du att få höra intressanta vittnesbörd och historier. Men framförallt också att du själv kan få uppleva att Gud, din skapare, kommer nära dig och också uppfyller dig med sin kraft. Vi ska lyssna till lite musik, men vi är strax tillbaka och du ska få uppleva ditt livs mäktigaste stund. Du ska veta att när man kommer i kontakt med det övernaturliga och Jesus själv, så är det ju det mest oerhörda som finns. Den himmelska världen är så stark så vi människor kan uppleva det som att vi känner oss som i stoft och aska, att vi blir till intet och att vi har ingen makt kvar när vi möter dessa enorma krafter. Men ändå är det så att Gud älskar oss och är på vår sida. Genom Jesus har han ju bevisat sin kärlek genom att Kristus dog för oss medan vi var syndare. Som alla andra människor har jag också gått igenom tider av kamp, tvivel, fruktan,
Vi har komplexer, knutar som ligger i vårt undermedvetna och som är med och stör oss människor. Så det är inte alltid så väldigt lätt att vara så där totalt fri. Så fast man har en tro så kan man behöva uppleva läkedom i ens själsliv. Så under lång tid så upplevde jag en oro, en fruktan liksom för att det övernaturliga skulle bli alldeles för starkt. Därför att jag upplevt många speciella upplevelser som skulle gå långt över programtiden och berätta för dig. Men jag hade en viss fruktan. Precis som många människor så känner man en bävan inför det ovanliga och man liksom tycker att det räcker med att det är lite lämpligt så där. Och då fick jag vara med om en fantastisk upplevelse. Det var en natt. Det var den 3 december ett år. Någonstans i slutet på 70-talet så låg jag och sov i min säng. Och plötsligt i natten så hör jag en mjuk, mild, stark stämma som säger: mitt barn, förbered dig för en högre tjänst. Och jag bara kände en underbar välsignelse som bara fyllde mig mitt i natten. Och på morgonen när jag vaknade så kände jag att det var någonting ljuvligt och underbart inne i mig. Och en längtan efter att be. Så jag bestämde mig för att ta en tid i fasta och bön. För att koncentrera mig och lägga många ting åt sidan. För att få uppleva att Gud skulle beröra mig starkare med sin kraft. Jag började att söka Herren. Men då upptäckte jag att det var en otrolig kraft inne i mig till att be. Så det började be nästan som du tänker en motor i en motorbåt. Det började be mer och mer. Och jag kände hur allting i mig började fyllas av en enorm bön. Den här bönen pågick hela dagen. Och långt in på nästa natt så jag somnade medan jag bad i mitt innersta. Och när jag vaknade så bad jag fortsatt. Hela dagen fortsatte bönen. Det här blev bara starkare och starkare. Då tänkte jag, jag exploderar. Hur ska jag kunna be så här mycket? Så jag bad och kände en tung bön. Precis som nästan, ja, som man må få ur sig någonting svårt eller berätta om någonting svårt för någon. Men det fortsatte hela veckan. I 2 veckor. I 3 veckor. Så jag kom ända fram till julaftonen. Tänkte det till den 24 december. När jag lade ner mitt huvud för att sova. Jag hade precis blundat. Så kom en otrolig kraft in i mig. Fyllde hela rummet. Jag hann inte reagera. Och jag hade en vision. Jag såg en man. Som kom gåendes in genom väggen i mitt sovrum. Han hade ett gyllene tjockt bälte runt midjan och över bröstet. Ett tjockt guldbälte och en vit lysande ganska grov dräkt. Han såg ut som en sagokung. Jag har aldrig sett någon så fascinerande. Han såg ut som en krigare. Han såg underbar ut. Han kom rätt fram till mig där jag låg, alldeles chockad på min säng. Och han rörde med fingertopparna på mitt huvud. Precis här på pannan. Och jag föll av sängen, låg på golvet. Jag kunde inte röra ett finger. Jag kunde inte få fram ett enda ord. Och då begynte denna varelsen att tala till mig. Och han sa det: sedan denna kraft har rört dig kommer du aldrig att frukta någon varelse till evig tid. Han begynte tala om mitt liv. Han begynte tala om mitt land. Om vad som skulle hända.
Och han sa att så länge du är kvar på jorden kommer den helande närvaron att bli bara starkare och starkare. Och när han hade talat färdigt till mig så försvann han i tomma intet. Och jag låg utsträckt på golvet helt chockad och uppfylld av en enorm kraft. Till slut kunde jag ta mig upp på sängen. Och alldeles omtumlad låg jag på sängen halva natten. Bara fylld av denna salighet. Nästa dag så hade saker ändrats in i mina tankar. Alla de vanliga orden. Tänk om inte, utifall om inte, kanske. Alla dessa tvivel som var så vanliga att tänka, de var bortblåsta. Jag upplevde att jag var precis som en ny människa inuti. Istället för alla dessa tvivelsord och fruktan som jag hade och all oro som jag brukade fundera på, så hade jag två ord på mina läppar. Och det var orden, jag tror, jag tror, jag tror, jag tror. Och jag tänkte, hur kan jag tro så mycket? Det är inte naturligt att tro så här mycket. Det här kan inte vara jag. Jag bara gick och sa, jag tror, jag tror, jag tror, jag tror. Och jag var uppfylld av sån otrolig välsignelse. Så att till slut så sökte jag upp en predikant som var känd i landet. Och jag sa till honom, det har hänt någonting konstigt med mig. Be för mig. Jag känner mig inte som vanligt. Så han la händerna på mig och så bad han länge och väl. Och så sa han, det som har hänt med dig, det kan ingen ta bort, sa han. Det är någonting från Gud som har kommit in i dig. Och det är så starkt. Jag kan tänka mig att det är trons gåva som har kommit in i dig. Så det blir nog ganska ovanligt ditt liv. I 3 veckor var jag uppfylld av denna enorma kraften. Och från den tiden begynte jag se saker som plågade människor. Jag kunde se ljussken över deras huvuden. Och jag kunde se hur Guds kraft rörde sig i rummet. Och jag kunde säga, nu kommer Guds ande över dig. Och de bara gled av stolen, gråtande, uppfyllda av Herren. Det här tycker jag är fantastiskt. Jag präglar mitt liv. För en sak är sann, och det är att jag är fri ifrån fruktan. Och det är jag vid Guds nåd. Det är en underbar glädje för mig att ha det så. Den här friheten gör att kärleken kan bli ganska stark. För kärleken tror allt, den hoppas allt, den förmår väldigt mycket. I en gudstjänst jag höll så kom en sjuk man. Han kom med sin fru och med käppen stödde han sig och var nästan förlamad i sitt ben. Han hade varit i en trafikolycka och i 11 år haft nerver sönderslitna i sin fot. Benet hade deformerat, eller foten hade förtvinat och musklerna hade deformerats. Så att han var i en olycklig situation. Ingen morfin, ingen smärtstillande någonsin kunde hjälpa honom. Och han hade suttit i rullstol under lång tid och bestämt sig för att komma till mitt möte och försöka ta sig in där med hjälp av sin hustru. De satt på bänken. Tysta och ledsna. Han hade nerver i benet sönderslitna. Och ända upp i nacken hade han en sån vansinnig värk. Så att han höll på att bli galen av det. Han satt bara och skakade ungefär som en Alzheimers patient i sista stadiet. När jag såg honom så fylldes mitt hjärta. Av en sån obeskrivlig kärlek till den människan. Så jag gick bara fram till honom. Och kramade om honom. Och jag sa, Jesus vill bota dig. Och i ett
enda ögonblick så upplevde du denna Guds kraft gick ut från min kropp och in i honom. Och han skrek till, jag är fri. Och så hoppade han upp och började dansa. Efter en vecka begynte han och gick på bergsbestigning med sina kamrater. Han gick på potatisplockning. Och han satte igång med allt möjligt och han reste runt på många av mina möten och dansat inför publiken och var totalt helbrägda jord. Det som hände, det var att Gud grep in genom den andekraft som verkar i vårt liv. Och du kan bli berört av den, precis som många tusenvis andra. Du som ser det här programmet ska veta att jag har haft mer än 1000 besök i mitt hem. Av andra sjuka också. Människor som har vistats på mentalsjukhus och institutioner. Människor i depression. Människor som har genomgått våldtäkter. Traumatiska erfarenheter. Och mest svåra tvångsföreställningar och lidanden av alla de slag. De har kommit en efter en. Jag har snackat med dem, jag har bett för dem. Och jag har en gång i veckan öppet hus hemma hos mig. Då kommer människor 10, 15, 20 mil ifrån för att få bara vara där i den atmosfären. Och samtala och uppleva saker och ting. Man möter någon gång motståndare som kristen också. Men den helige ande är en väldigt speciell hjälpare. I en gudstjänst så blev några män väldigt aggressiva. Och de blev irriterade över att de kände sig träffade av någonting i predikan om Jesus och fariseerna. De kände sig träffade därför att de hade sysslat med ting som absolut inte tillåtet i Guds rike. De hade lurat människor på pengar och uppfört sig väldigt illa. Och allt i Guds namn utfört en massa dåliga ting. Och det var en bedrövelse som bak i deras spår. Och det är klart att det här är allvarligt. Men Gud ville pröva mig som ung evangelist hur jag vågade stå fram för den helige ande. Och på natten så sa jag till Gud, imorgon ska jag predika om spejarna i öknen om och uppmuntra till tro. Då svarade Herren, imorgon ska du predika om Jesus och fariseerna. Om hyckleriet som finns bak fasaderna. Då sa jag, Herre, om jag gör det så kommer människor bli irriterade. Och Herren sa till mig, om inte du kan lida för mitt namn så måste jag sända någon annan. Och till slut svarade jag, okej, jag predikar ditt ord här. Vad den kostar mig. Och vet du, jag låg i källaren på kyrkan. Och när jag skulle somna så hade jag en öppen vision. Och såg hela rummet fylldes av änglar. Hela detta rum stod det änglar runt min säng. Och en som såg ut som en 16-årig pojke med bruna vackra ögon och en underbar skjorta. Han sa till mig, vi har kommit från den allra högste. Och om du är trofast mot den allra högste som han kallade Gud. Så kommer mycket starka välsignelser att finnas i ditt liv. Du ska inte frukta. Ingen kommer att kunna skada dig. Och jag blev så välsignad. På söndag förmiddag så ställde jag mig fram. Läste min text. Och plötsligt började två stora karlar i publiken. Att skrika tyst. Sluta den här predikan. Jag vill inte höra mera. Och de gjorde allt för att stoppa gudstjänsten. En av dem rusa fram till mig, slog sin bibel i huvudet på mig och skrek åt mig, tyst i Jesu namn. Och jag höll på att få en rak höger av den andra mannen. Då kom Guds ande över mig
Och så säger jag till dessa två män: hur vågar ni slå mig? Om jag talar till er i mitt kött, så ska all frid och glädje lämna mitt hjärta tills jag böjer mig för Jesus. Men om jag har uppträtt som Herrens profet till er och hjälpa er ur er synd, om det är sant det jag sagt, så kommer all frid och glädje att lämna er tills ni gör bättring. Så jag så knäppte jag till sån. Då föll Guds kraft på de männen, så de föll raklånga ner på golvet och kunde inte röra sig. Och människorna började ropa i lokalen: vad hände, vad hände? Och till slut måste man bära ut dessa båda män. Den ene mannen kom aldrig mer tillbaka. Den andra mannen ringde till mig efter 3 månader ifrån psykiatrisk sjukhus. Han sa: jag har hört en röst som säger, om inte du ber, om inte den mannen ber för dig, får du stanna här. Så jag ringer för att du ska förlåta mig och be till Gud för min syns skull. Så jag bad för honom och han blev underbart upprättad. Den andra mannen såg vi aldrig mer. Så kan det vara. En man började förfölja min familj. Började bryta sig in och hotade mina barn. En störd man. Till slut blev jag så bekymrad så jag sa till Jesus: du måste göra någonting. Nu begär jag att Guds ängel tar itu med det här problemet. En dag ringer telefonen och mannen säger: jag har varit med om en fruktansvärd händelse. I natt kom det en ängel från Gud. Och han höll ett svärd under min strupe, under halsen. Och han sa: du har stört en av landets patriarker. Om du stör honom ska du dö. Och mannen sa: jag kommer aldrig någonsin mer att störa dig eller din familj eller någonting som hör till dig. Be för mig att jag blir frälst. Det är inte sunt att sätta sig upp mot Gud eller hans tjänare. Evangelium är heligt. Och Guds verk, det beskyddas av den helige ande. Gud är en mäktig stridsman. Även om han älskar alla människor så finns det en gräns för det han accepterar. Och i den yttersta tiden kommer många starka ting att ske på jorden. Och då är det viktigt att vi står på Guds sida och att vi är med i Guds rike. Så om du har varit en människa som har spottat Gud och spottat på Guds ord och spottat på Herrens profeter, så vänd ditt hjärta till Jesus. Och säg: Jesus, förlåt mig. Jag förstår inte vad det är som tar överhanden. Och du ska uppleva att om du ödmjukar dig får du nåd. Precis som vi allesammans måste göra. Jag ska alldeles strax komma tillbaka. Och vi ska ta en och lyssna på en mjuk fin melodi. Och bara begrunda vårt hjärtas situation inför Gud. Gud har något stort för dig, min vän, och det ska du inte missa. Skjul dig icke, når jeg trygler og ber.
vare på orden, så ska du leva. Bevar min lära som din majestät. Ta vare på orden, så ska du leva. Bevar min lära som din Man kan ju verkligen undra vad det är som gör att vi upplever, jag snackar om änglar, om Guds kraft, om en fantastisk närvaro. Men vad är det egentligen som gör att vissa människor kan uppleva och uppfånga det här så starkt? Och varför kallar Gud in sådana redskap? En sak som jag har klart för mig är att det handlar om kärleken till Jesus. En gång så upplevde jag, för några år sedan, upplevde jag ett möte med Jesus som verkligen har påverkat mig oerhört mycket. Och mitt i natten så drömde jag att hela huset var fullt med folk. Och när jag låg och sov så tyckte jag att det var sång och musik in i hela mitt hus. Och så kommer Guds ande över mig och jag har en vision. Och jag ser ut i mitt hus väldiga änglar som står ute i hallen i hela vardagsrummet. Och mitt ibland dem står den underbaraste person man kan föreställa sig någonsin. Där står Jesus. Och Herren bjuder mig att komma nära. Och jag tar några steg fram. Och han tar några steg mot mig. Och så ser han mig djupt in i ögonen och så säger han till mig: vad önskar du innerst inne att jag ska göra för dig? Och jag hade precis som du och alla andra människor mängder med bönämnen och saker som jag ville ha ordning på i mitt liv. Och i mitt sociala liv och i min ekonomi och allt möjligt. Men innan han säger något så ropade mitt hjärta: Herre, det är dig jag vill ha. Jag vill att du ska vara hos mig. Jag vill vara där du finns. Och när han svarar på det sättet så anar jag att han visste att jag hade kommit till den punkten där Jesus betyder mer än någonting annat i livet. Då smilte han mot mig. Och han sa: om du också vandrade i dödsskuggans dal
ska du inte frukta något ont, för jag ska vara med dig. När den här visionen sen tog slut, så blev det kvar någonting väldigt underbart. Jag upplevde änglar i min närhet som jag aldrig hade mött tidigare. Jag hade varit med om ganska mycket. Men dessa var starkare och mäktigare. Och jag uppfattade som att de var där för att arrangera mitt liv och ta hand om alla praktiska spörsmål. Och att ta hand om tjänsten och se till att jag skulle få de rätta möjligheterna att föra fram Guds närvaro, Guds evangelium. Och någon tid efteråt så satt jag mig i bilen och skulle resa iväg på en resa, en 40 mil iväg. Och när jag åker där i bilen så kommer plötsligt denna enorma närvaro. Det var precis som det satt hela bilen full av änglar. Och jag blev fylld av så mycket kärlek och så mycket välsignelse. Jag måste stanna flera gånger och bara gråta vid parkeringsplatsen. Så stark var den välsignelse. Så vände jag mig till passagerarsätet och talar rätt ut i luften och säger: om du, Guds ängel, har kommit för att ordna allt i mitt liv, så vill jag be dig om ett tecken. Jag ska bara be dig en gång, sen ska jag vila i tro på att du förmår att hjälpa mig. Jag vill att du ska göra en sak. Jag ska resa dit bort till Smedjebacken i Sverige och ha en gudstjänst. Och jag skulle vilja att en person som aldrig gett mig någon gåva kommer och ger mig 200 kronor. Kanske människor kan ge 100 eller 500, tyckte jag var liksom... Jag ville inte vara girig. Utan jag sa 200, det är lite ovanligt. Och personen ska säga det: här är det 200 du ska få från Jesus innan du går och lägger dig ikväll. Så säger jag till ängeln: om du kan ordna att någon säger så och ger mig 200. Då tror jag att du tar hand om allt i mitt liv. Och med de orden så fortsätter jag prisa Gud och kör vidare. Och så kommer jag ha mitt möte. Vi har gudstjänst. Ingen ger mig några pengar överhuvudtaget. De tar och samlar in. Och jag ska bo på ett litet pensionat över natten. Precis när jag ska gå ut av huset och håller handen på handtaget på ytterdörren, så kommer husets ägarinna springande upp från källaren och säger: ursäkta, ursäkta, sa hon. Jag har varit med om något väldigt konstigt idag. Ja, vad hände då, sa jag. Ja, sa hon, jag har hört en röst inne i bröstet. Och den rösten sa att du ska ta 200 kronor och ge till predikanten ifrån Jesus. Innan han går och lägger sig ikväll. Så hon gick och tittade. Hon hade bara 100 hemma. Hon sa till sin man: du måste åka till bankomat och ta ut pengar, för predikanten ska ha 200 ikväll. Nej, sa han, det är så långt, det är att köra en mil. Och han kan få de pengarna imorgon istället. Nej, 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 du måste sticka iväg nu. Ja, men nu är det ju så kallt och trist och ut och skrapa av snö på bilen och det är så besvärligt. Nej, jag väntar till. Nej, du måste dit nu, för rösten sa ikväll. Och han fick ge sig iväg. Och så med darrande hand så tog hon upp 200. Och så sa hon: här är det 200 du ska få från Jesus innan du går och lägger dig ikväll, sa hon. Jag förstår inte vad som pågår här, sa hon, men det är nog väldigt märkliga ting. Tack, sa jag. Då tar jag de 200 från Jesus. Och så gick jag ut av dörren. Det är en ovanlig och märklig händelse. Men den styrs utav att Jesus är i centrum av mitt liv. Jag har en väldigt speciell respekt för Jesus. Han är helig, han är mäktig.
Han är starkare än döden. Han är det eviga livet. Han är den som upprätthåller allt vid sitt ord. Det är klart jag har en väldig respekt för honom. Och jag känner hela mitt väsen att jag vill inte vara ovän med en sådan herre. Men samtidigt är Jesus den mest underbara och starkaste vän en människa kan ha. Han har gett sig döden, han har kommit tillbaka till livet och han har gett oss förlåtelse. Jag älskar Jesus. Om du älskar Jesus så kommer också Guds änglar att betjäna dig och ge dig vad du behöver i ditt liv. Många människor har upplevt Gud i mina gudstjänster. Jag upplever ofta att jag får visshet, klarhet om vad människor behöver. Deras böneämnen innan de säger dem. Det är på något sätt som jag har genomskinlig vägg inne i mig. Och i den kan jag uppleva många ting. Detaljer ur människors privatliv. Mitt rekord ligger på 137 sådana upplevelser, profetier i samma gudstjänst. Och jag har varit med om där över 200 personer faller av stolarna av en sån våg, en bölja av Guds kraft och härlighet. Att människor blir helt slått ut av Guds härlighet. Fyllt av den heliga ande. Så det övernaturliga är helt realistiskt och helt verksamt ibland oss. Jag var med min fru borta på semester. Ett exempel. Vi var på semester och hade jättetrevligt. En natt så upplever jag att Guds ande ber mig följa med. Och jag upplever inom mig hur jag blir förd till en plats 250 mil iväg. Och där ser jag ett hus. Och jag går in i det huset. Och inne i det huset så ser jag två personer som sitter och ber. Två personer ifrån Strömstad i Sverige. Två personer som har nöd i sitt hjärta för en cancersjuk döende man som ligger på sängen. Ingen av dem ser mig, men plötsligt står jag i rummet. Förklara det om du kan. Jag går fram till den döende mannen, böjer mina knän. Och jag ska just lägga mina händer på hans bröst för att be Jesus rädda hans själ. För han är ännu inte kristen. Då hör jag två stämmor som talar inne i hans kropp. Och de säger, ja de där två, de är starka. Men den här är mycket värre. De diskuterar om vad de ska ta sig till med. Och innan de svarar och säger någonting så ropar jag i Jesu namn. Lämna honom. Och då som en isande vind så blåser dessa varelser ut. Och jag ser en vit rök, en härlighet som kommer som bomull. Och blåser in genom väggen och fyller den här mannen så han inte syns. Jag reser mig upp, går några steg bakåt. Och så rycker Guds ande mig bort och jag är tillbaka ner i Jugoslavien igen. Hur går det till? När jag kommer hem så ringer jag till denna damen jag hade sett i min vision. Jag säger, hör du på lördag natt? Så upplevde jag det här. Sent på lördag kväll. Och hon blev alldeles blek. Hon säger, ja på lördag kväll sent så var vi på besök hos en cancersjuk man som bor utanför Strömstad. Jag och en böneman ifrån distriktet, vi gick dit för att be för den här mannen. Och då säger vi i våran bön till Jesus. Jesus, du kan väl be Bill vara med och be med oss för den här mannen. Du kan väl lägga den här bönämnen också på han. Jag som befinner mig i Jugoslavien, långt nere på ferie med min fru.
Tänk dig det, nere i Dubrovnik. Blir ryckt av anden ända in i deras bönemöte och är med och befriar den mannen. Jag sa till henne, detta är fullständigt otroligt. Jag måste se honom. Så jag åkte hem till mannen. De ringde på, mannen öppnade, där står han. Den svårt sjuke mannen. En man som inte alls var kristen. Och han började protestera. Jag bara tog tag i skjortan på honom och sa, Jesus Kristus älskar dig och han vill ge dig evigt liv. Och på ögonblicket föll mannen rakt ner och han sa, käre Jesus. Och han blev frälst. Han fick bli berörd av Gud och fick uppleva en fantastisk tillfrisknande. Och fick leva en god stund efter det här. Och fick sedan lämna jorden som en levande ande. Jag kan inte alltid förklara varför sånt här sker. Jag har varit med om det så många gånger. Hundratals sådana här berättelser finns i mitt liv. Du som hör det här programmet kan själv få uppleva hur Jesus kommer till din familj. Till dina bönämnen. Herren kan lägga på andra kristna att vara med och be för dig. Det finns inga distanser och avstånd i andevärlden. Jag tror att människan är skapad till Guds avbild. Det finns i vår väsenskärna en önskan att få bli fylld av skaparens gemenskap. Men våra komplexer, vår livssituation blir ibland sån att vi inte vågar orka känna efter. Men det är i livskriserna, när det yttre skalet, när det spricker och faller av och vi orkar inte längre tro på den här världen. Det är då vi börjar lyssna och bli sökare. Min fru, hon har också upplevt många speciella saker. Jag skulle här på slutet vilja berätta bara några väldigt intressanta och fantastiska enkla saker. Jag har ju varit predikant i 30 år och upplevt mycket med Gud. Och tiotusentals har fått bli frälsta och upplevt Jesus. Min fru, hon är väldigt konkret att be om enkla detaljer i vardagen. Som gäller barnen, som gäller jobben, som gäller praktiska saker. Hon har en fantastisk tro på praktisk välsignelse. Hon bad till Gud en morgon. Herre, jag skulle vilja att du kunde ge mig mjölk. Det vore väldigt trevligt. På eftermiddagen så stannade till en predikant som vi inte har pratat med på flera år. Han har då flyttat till en plats i Norge. Här uppe ovanför vid Fredrikstad. Uppe vid, ja där. Och råka kört förbi. Och så fick han för sig att han skulle stanna sin bil. Och åker in och tar och knackar på. Så säger han till min fru. Ja, sa han, ursäkta, jag har ju inte pratat mer på länge. Men jag har varit på en butik och köpt alldeles för mycket mjölk. Jag undrar om du kan ta en påse med mjölk. För att jag hinner inte köra hem och den kommer att bli förstörd. Om den ligger kvar i min bil ända till jag kommer hem. Vill du ha en påse med mjölk? Ja, tack, sa hon. Det var ju lite festligt eftersom hon just den dagen hade prövat Gud på mjölkens område. Men nu ska du få höra. Då säger hon till Jesus, ja det här var bra. Det gjorde du väldigt bra, Herre. Men jag undrar om du skulle kunna ge mig mer mjölk. Men nu stannar ingen fler predikant den dagen. Det led mot afton. Så åker hon iväg för att köpa bensin till sin bil. Ut på Statoil i Strömstad. Så hon åker dit ganska sent innan de stänger. Och skyndar sig in. Då säger mannen som står i kassan, första och sista gången han någonsin har sagt något liknande, så säger han, ursäkta, sa han, när jag såg dig så kom jag att tänka på att du kanske behöver lite mjölk.
Det är så att vi har fått för mycket mjölk idag. Och jag kände att du kan ta så mycket mjölk du någonsin vill ha. Så hon tyckte att det var fantastiskt att Jesus arrangerade detta. Jag var med en god vän nere i Danmark. Och under tiden, jag hade en liten hund, en tax. Och så säger min fru till Jesus: det vore väldigt festligt om du kunde fixa några riktigt goda hundben till våran hund. Amen. Jag var i Danmark, tänkte det, 50 mil, 60 mil därifrån. Visste ingenting om dessa hundbensbönor. När jag ska resa iväg ifrån Danmark med min gode vän så kommer frun i huset och säger: ja, sånt, det är så konstigt. Jag har fått en tanke på att du kanske behöver lite hundben. Ja, säger jag, vad ska jag med hundben till? Ja, jag vet inte, sånt. Jag bara har det för mig. Så jag har packat en box här och du får en hel väska full med hundben med det här. Jaha, säger jag, ja, okej. Så vi satte den i bagagerummet. Och så kommer vi hem. Och så packar jag upp mina kläder och så har jag en extra väska med. Så öppnar jag den, så säger jag till min fru: ja, här har du hundbenen. Och hon håller på att sätta sig ner nästan av förvåning. Och säger: men käre Gud, hundbenen också. Jag tycker det är fascinerande med Gud. Gud i det enkla, Gud i det stora. Gud som tuktar ovänner och fiender, och Gud som förser och tar hand om vårt liv. Jesus har tagit hand om mig på ett fantastiskt sätt. Jag har upplevt stora dramatiska under genom åren, och det är mycket vi kan berätta om. Men du som ser programmet, du ska veta att det finns en alldeles speciell kallelse från Gud till ditt liv. Och du kan också få uppleva välsignelse, men du måste bli frälst först. För det är den största kontakten med Gud, det är att bli hans barn. Därför måste du bli född på nytt och få ta emot Guds underbara gåva i ditt liv. Så att Jesus, när han gör alla de här tingen, det är han beredd att ge och göra för vem som helst som älskar honom. När det gäller den yttersta tiden och vad vi står inför, så vill jag berätta om min allra senaste upplevelse. Den är bara en vecka gammal kanske. Och jag är fortfarande väldigt uppfylld av den. Och jag är väldigt förundrad vad det ska betyda. Jag drömde en morgon att jag såg en gammal romersk stor aveny. Och den var uppburen på sådana valv, romerska valv. Och det var en otroligt stor väg, en aveny. Men på vägen var det ingen trafik, utan det var en älv, en flod. Och det var den största floden som jag någonsin har sett. Helt fantastisk flod. Och den här floden var så vild och stark att jag tänkte, den som kommer in i den floden kommer aldrig tillbaks. Och så såg han en man stå där med lysande ansikte. Han sa: gå in under vägen och se. Och jag gick ner och såg hur dammluckorna höll på att öppna sig. Och mannen ropade till mig: denna floden, denna vägen kommer att heta Kungsporten. Den porten genom vilken konungarnas konung kommer att komma tillbaka till jorden. Och vi ska läsa ett bibelord tillsammans som handlar just om det här. Och då får vi gå till Jesajas bok. Och vi ska läsa där ifrån det 33 kapitlet och från vers 20. Och det här är en profetia som handlar om de yttersta dagarna.
Följ med nu. Se på Sion, våra högtiders stad. Dina ögon ska skåda Jerusalem. En säker boning, ett tält som inte flyttas bort. Dess tältpinnar ska aldrig ryckas upp och dess tältlinor ska inte en enda brista. Där ska Herren vara i sitt majestät. Och lyssna, han ska vara för oss som floder och breda strömmar. Det var den floden, kärleksfloden, kraftfloden som ska föra med sig att alla som kommer in i den ska föras till möte med Jesus. Inga skepp med åror ska gå där fram. Inget mäktigt skepp färdas däröver. Till Herren är vår domare, Herren är vår lagstiftare, Herren är vår kung. Han är den som frälser oss. Dina tåg hänger slakade, håll inte masten stadig, säger Herren. Segla inte spänt. Alltså det är ett tal till människorna att de inte är alltid beredda på denna floden. Men så säger han, då ska mycket rövat gods utskiftas. Är det någon som har rövat från ditt liv? Som har stulit från dig, dina barn, din hälsa, ditt liv kanske hänger på det yttersta. Även det lama ska då ta byte. Ingen av invånarna ska säga, jag är sjuk. Är du sjuk? Kom ner i floden, upplev den kraften och den himmelska härligheten. Folket som bor där har fått sin synd förlåten. Det övernaturliga, det kan synas fruktansvärt och starkt och stort. Men det är också himmelskt, det är saligt. Det är det dyrbaraste som existerar. Se till att du blir frälst. Jag ska be för dig och du ska få komma och möta Jesus. Och när jag ber för dig så kommer floden ifrån Gud att strömma in över golvet där du sitter, över soffan, över fåtöljen, över sängen, över hela din kropp. Och allting i dig ska bli heligt, starkt, gott och välsignat. Nu ska jag be för dig och du ska få känna strömmen ifrån ovan, den himmelska världens andliga krafter. I Jesu namn, och han är enda vägen till Gud, enda sanningen vi behöver, det enda liv som varar evigt, ser vi. Ta emot det. Nu ber jag för dig. I Jesu namn, Fader, så tar vi emot frälsningens gåva, syndens förlåtelse, det eviga livet. Och vi låter Jesus komma in i hjärtedjupen. Vi säger ja, kom, Herre Jesus. Jag vill lägga mig ner i den floden och föras genom portar vida och höga in i det himmelska. Har du sagt ja, min vän? Har du öppnat ditt hjärta? Känn att strömmen av den heliga ande fyller dig och allt som är sjukt, svagt, förgiftat, allt som är förnedrat ska sköljas bort. Och din ande, din själ och din kropp ska resa sig upp i ljus och majestät. Var rikt välsignad. Må Gud få hålla ditt liv i sin hand. Ha en underbar framtid. Gud välsigne dig. Ta gärna kontakt med oss och vi ska vara med och styrka och uppmuntra dig. I Jesu namn. Amen.